Hej Sverige! Ja, det är ett vackert land som du och jag lever i. Det är fyllt av sommar och barnen är fulla med spring en sån här dag. Och visst är det härligt när man tittar ut över de skånska slätterna. Vi ska prata gamla gårdar i mitt sommar. För att jag har nästan en pervers relation till just gamla hus och gårdar. Jag bor själv på en. På tal om gamla hus så ska vi nu lyssna på en husdänga som Per Myrberg spelade in för länge, länge sedan. Här är 34.